I en värld där fördjupning överträffar allt. Där utforskning och kontakt trollbinder. Vi smälter in i miljöns mjuka omfamning och anpassar oss som mål med flytande elegans. I hope that people exploring the cloud will just be more aware of the environment they are in. I believe that the last couple of years changed the way we see and perceive space. Our offices got transformed, right, to the home offices. I wanted really people to become one with this art installation. Vi väver en gobeläng där enighet är en självklarhet. Inom detta utrymme, bara en meter i kvadrat, delar vi självupptäckt och interaktion. And this connection with it can be on many ways. I want you completely to be immersed with the cloud. Ständigt föränderlig, skiftande i strålande ljus. Come on, die, yeah, yippee, yippee, yeah.